Nu är vi i Lorensberg i centrala Göteborg. Och det här namnet Lorensberg, det kommer av att det en gång låg ett landeri på den här platsen. Så undrar ni kanske vad ett landeri är för någonting. Men det var alltså en jordbruksfastighet som låg utanför Göteborgs vallgrav. Och den marken då som låg här utanför, den arrenderades ut till rika göteborgare. Och en sån var handlaren Lorens Pettersen. I slutet av 1700-talet då räknar man med att han var en av Göteborgs mest förmögna män. Jag heter Ylva Berglund och jobbar på Göteborgs stadsmuseum. Och idag så ska vi få träffa Fredrik Bad. Han är bebyggelseantikvarie. Hallå Fredrik! Hej! Vad gör du här i Lorensberg? Jo, i samband med att stadsbyggnadskontoret håller på att ta fram en ny detaljplan så har vi på museet fått uppdrag att ta fram ett kulturmiljöunderlag. Mm. Ja, men det ska fungera som ett stöd i planarbetet som ger större förståelse för områdets kvaliteter. Mm. Området är ett riksintresse för kulturmiljövården. Jaha, vad betyder det att det är riksintresse? Jo, det är ett område som särskilt tydligt berättar om det kulturhistoriska sammanhanget i stadsbilden och där det finns ett nationellt intresse att bevara. Men vad finns det att bevara i det här området då? Ja, för att få ett bra grepp om det hela så måste vi backa tillbaka lite. På 1600-talet så var det här området landsbygd och låg utanför stadsmuren. Och det här är alltså när Göteborg är en befäst stad helt enkelt? Precis. Så det här var mark för odling och bete. När ändras det då? Alltså det sker ju successivt. Man rev stadsmuren runt stadskärnan i början av 1800-talet och 1866 så fick vi en ny stadsplan för det som kom att kallas stenstaden. Och vad pratar vi för område då? Ja, det är nuvarande Vasastan, Lorensberg och Heden. Men det här med stadsplanen, det är då, alltså då börjar det hända grejer i det här området. Ja, nu rullar man ut en stad uppbyggd av stenhuskvarter, inspirerad av Paris och andra europeiska storstäder. Hur märks Paris i Göteborg? Jo, men det märks på de här breda trädkantade boulevarderna som Vasagatan men också då Kungsportsavenyn. De hade funktion som både brandgata och för att få in mer ljus och luft i stenstaden. Sen hade de också en tredje funktion. Vad var det då? Mm. Ja, men det var för att folk skulle kunna få flanera, visa upp sig lite sådär. Och vem skulle flanera här då? Jo, nej, men det var de som hade råd att bo här helt enkelt. Alltså inte 1800-talets småbönder utan snarare de högborgerliga familjerna så som den kände göteborgsarkitekten Adrian Crispin Pettersson. Och han ritade faktiskt de här husen som idag är byggnadsminnen. Och så bodde han själv i nummer 18. Ja, tjusigt värre får vi säga. Vi tittar på de här lyxiga bostadshusen. Omsorgsfullt utformade med rik dekor i nyrenässansstil. Mm. Men de har gjort en påkostad framsida. Det kan se lite vanvördigt gräddtårtor. Ja men precis. Och den här framsidan, det kan man också se på att här mot avenyn så har de egentligen bara exklusiva entréer till, för de gående. Mm. Så inga stora portgångar in till innergården eller så. Men folk kunde ju inte bara glassa runt. De måste ju ha någon liksom, utrymme för vardagslogistik. Jag tänker ved och vatten och ja, sånt där. Absolut, exakt. Och för just det så fanns bakgatorna. Aha. Mm. Häng med, ska du se. Så avenyn gjordes 44 meter bred. Men nu står vi här på Lorensbergsgatan, som är en av bakgatorna. Och de gjordes bara 12 meter breda. Mm-hmm. Fungerade som försörjningsgator. Och det var här som de stora inkörsportarna till innergårdarna fanns. Till exempel här då. Oj, stor port får man säga. Ja, och som du ser här, en bebyggelse med, relativt för tiden förstås, enklare, mer nedtonad gestaltning och en lägre höjd ut med mitten av kvarteren. Just för att få in mer ljus i de smala gatrummen. Mm, vad fiffigt, och vad kul att det finns kvar. Ja, men eller hur? Stora delar av bebyggelsen är förändrade under 1900- och 2000-talen. Vissa av byggnaderna har rivits och ersatts med nya. Mm. Men finns det några spår kvar då utav den här gamla stenstaden i det nya? Men det gör det. Mm. Det finns gemensamma drag i 1900-talets arkitektur som så att säga speglar bakgatornas ursprungliga utformning. Dels genom en tydligt funktionsinriktad gestaltning, dels genom att byggnadshöjden fortfarande anpassades till den smala gatubredden. Och det är extra tydligt i den här hörnbyggnaden här, ja. Som då har en högdel ut mot Vasagatan. Som en bred gata. Och en lågdel då ut mot den smala Lorensbergsgatan. Mm. Vad är grejen med Lorensbergsgatan?
kvarteren omkring Lorensbergsgatan är ett väldigt tydligt exempel på det sena 1800-talets stadsplanering och hur man förhöll sig till de olika aspekterna av hur man levde då. Så det är stora kontrasterna. Ja. Och det här tycker du är viktigt att berätta för göteborgarna. Absolut. Men det är en liten intressant pusselbit i utvecklingen av vår stad. Då säger jag tack till dig Fredrik för att vi fick prata med dig idag. Tack själv. Ja, men det var allt ifrån Lorensberg för den här gången. Nästa gång, då är vi någon annanstans. Vi ses då.